Då så, då ska vi se här. Vi har precis fått in bilder från Indonesien. Sinabung, Indonesien. Den 19 februari har vulkanen där vaknat och börjat spotta aska. Och här ser ni kilometervis med aska som tar över himlen, och vi ser ju folk hur de springer och är väldigt, väldigt rädda. Det här är precis när den slår till, när eruptionen sker. Här har vi andra bilder och ni ser hur högt upp i stratosfären som askan har kommit, hela vägen upp till stratosfären och ännu högre. Och det här är jätteintressant, för att nu har de ju varnat här. Det var jordbävning i Mexiko 2 dagar i rad. Det var en 7.2 och igår var den 6a, 6.4 tror jag det var. Och så nu så vulkanerna i Indonesien som också vaknade för cirka, ja, är det 19 timmar sen kanske. Så att det är mycket på gång och det sker samtidigt nu. Som förr i tiden skedde det inte samtidigt. Då gick det 12 timmar, 16 timmar innan den slog på andra sidan jorden. Men nu är det så att den slår nästan direkt. Är det en jordbävning någonstans och slår en vulkan, så är det ett vulkanutbrott på andra sidan jorden. Och ja, vi börjar se intensiteten och hur ofta och hur starka, hur höga liksom, hur högt de slår. 7.2 i Mexiko. Det är väldigt, väldigt starkt. Nu hade de inte så mycket skador där. Men så här ser det ut just nu i Indonesien. Kärlek och respekt.